ser inte. Jag har en kanthållare. Vad är det? Vad är det? Mer lite då. Mer. Oj. Ja, det var roligt då. Det kommer lite morr. Oj. Det kommer lite morr. Oj. Busigt. Vi kan nästan börja gå ner nu och vara lite busiga med varandra. Oj, det var lite farligt då. Jag är faktiskt ganska snäll pojke. Jag tänkte inte alls ta den där trasan ifrån dig. Nej, det tänkte jag inte. Jo, kanske förresten. Så om jag kanske går med på det ändå om det är okej. Ni där. Jag flyttar lite för er då, va?